Bygggänget. Hej allihopa! Det verkar verkligen som att ni har roligt. Är ni på väg hem från en skolutflykt, småbilarna här? Yeah! Oh, akta er! Oh, det var läskigt. Hur ska ni ta er hem? Vad tänker du på, Ethan? Åh, en linbana. Det är en kanonidé. Du har rätt. De andra medlemmarna i bygggänget behöver komma hit med material. Charlie, Edgar, Ethan behöver er hjälp uppe på berget. Han och småbilarna sitter fast. Kan ni ta med grejer till en linbana? Hej killar! Tack för att ni kom så snabbt. Tog ni med grejerna? Härligt! Det är bäst att vi sätter igång. Nu kör vi igång. Först måste vi sätta fast de här stolparna. Ethan, du kan väl ställa den här stolpen uppe på vägen. Småbilarna, kan ni hjälpa Ethan? Bra lagarbete, killar. Nu behöver ni, Edgar och Charlie, sätta fast er stolpe här nere. Det där är en perfekt plats. Hoppsan. Nåja, det kommer fortfarande att funka. Kanonbra jobbat. Lille Charlie, kan du sträcka ut din kran och knyta fast ett rep i toppen av stolpen? Oroa dig inte, du klarar det. Hoppsan! Det är okej, lille Charlie. Försök igen! Där ser du att du kan göra det. Kanonbra jobbat! Snyggt fångat. Nu behöver vi bara sätta fast er ände i stolpen. Vi är nästan klara, killar. Okej. Nu sätter vi fast korgen i repet och skickar upp den till Ethan och småbilarna. Häftigt! Nu åker den. Är du klar, Ethan? Vem vill åka först nu då? Åh, det är lugnt, lilla Charlie. Men du då, lilla Francis? Dra! Häftigt! Det där ser riktigt roligt ut. Vilken utsikt! Wow, du är verkligen modig. Har du roligt? Är du nervös? Oroa dig inte. Gänget ser till att du är i säkerhet. En sista gång nu. Dra! Oh-oh! Du ser inte ut att må så bra, Ethan. Håll ut en liten stund till. Sådär, det där var väl inte så tokigt, eller vad säger du, Ethan? Nå, vi är glada att ni är tillbaka. Kanonbra jobbat.
Uppdraget slutfört, gänget. Dags att åka hem. Vi ses nästa gång. Bygggänget. Hej gänget. Glad Halloween. Det verkar som att ni jobbar hårt som alltid. Hej gänget. Småbilarna letar efter något kul att göra på Halloween. Har ni några idéer? Häftigt. En läskig berg- och dalbana. Det blir perfekt, Ethan. Vi åker till byggarbetsplatsen, hörni. Wow. Det ser ut som att det kommer bli mycket att göra, killar. Vi sätter igång. Steg 1. Sätta fast pålarna i marken och sätta dit spåret. Steg 2. Placera vagnarna på spåret. Steg 3. Sätta fast väggarna och taket. Först måste vi resa de här pålarna. De ska hålla upp hela åkturen. Så där ja. Snyggt lagarbete, killar. Nu fäster vi spåret på pålarna. Edgar, glöm inte skruvarna. Vi behöver dem för att allt ska hålla ihop. Snyggt jobbat, killar. Se till att skruvarna sitter fast ordentligt. Det börjar verkligen likna något. Okej, nästa steg är att placera ut vagnarna på spåret. Charlie, bara lyft upp vagnarna på spåret, en i taget. Se till att vagnarna sitter ordentligt på spåret. Nu behöver vi bara sätta fast väggarna och taket. Ta det försiktigt när ni sänker ner taket, killar. Skruva fast dem ordentligt så att de håller sig på plats. Oh, det här blev jättebra! Det kommer bli så läskigt och roligt. Småbilarna kommer att få en fantastisk Halloween. Hej småbilarna! Är ni redo för en åktur i spökhuset? Du då, Francis? Vill du åka i den sista vagnen? Njut av åkturen! Akta er för sladdermössen! Wow, det där spöket ser verkligen äkta ut. Vi är glada att ni hade så roligt, småbilarna. Glad Halloween. Åh, Francis. Du vet att det bara är på låtsas, eller hur? Uppdraget slutfört, gänget.
Man kan uppnå så mycket när man jobbar tillsammans som ett lag. Hej då mina vänner. Vi ses nästa gång. Bygggänget. Vilken härlig syn. Bilköping är alldeles pyntat och klart för julen. Bygggänget ser ut att ha roligt. Hej gänget! Ska det bli spännande med jul? Ja, Charlie. Den här grenen rörde sig faktiskt just. Vad gör en tomtenisse som slår in paket här i Bilköping? Vänta, Susie, är det du? Det verkar som att du har mycket att göra innan julafton. Susie, Charlie säger att bygggänget kan hjälpa dig. Skulle du vilja det? Wow, de ska åka och bygga en julklappsinslagare. Är ni redo att börja bygga, killar? Nu är basen på maskinen färdig. Kan du sätta dit det löpande bandet, Charlie? Nej, det verkar som att det löpande bandet är för tungt för Charlie. Charlie, sluta! Det är inte det löpande bandet. Det var en av Edgars larvfötter. Hoppas att nästa del är lite lättare. Vilket härligt lagarbete, killar. Julklappsinslagaren kommer att vara färdig på nolltid. Härligt. Nu sätter vi ihop de här kuberna med rören. Nästan rätt, Ethan. Lite till vänster. Ja, nu lite till höger. Perfekt! Det verkar som att någonting saknas, eller hur? Edgar, du har hittat precis det vi behövde. Dags att prova julklappsinslagaren. Åh nej! Den här julklappen har ingen rosett. Ja, jag tror att vi har hittat den igen, Ethan. Bra gjort, Edgar. Ditt jobb är klart. Det här är fantastiskt. Det skulle ha tagit Susie en evighet att göra det här. Apropå det, vi ska nog köra tillbaka julklapparna nu när alla är inslagna.
Susie har rätt. Tack vare er, Ethan och Edgar, så kan jultomten hämta upp julklapparna och dela ut dem till alla barnen. Och kanske till några hjälpsamma vuxna också. Bygggänget. Hej småbilarna. Hej gänget. Jösses, vad har hänt med er? Så ni har lekt i leran igen. Tja, vi måste ju komma på något sätt att få er rena. Kanonbra idé, Charlie. Bygggänget kan bygga en biltvätt för att få småbilarna rena. Vad tror ni, småbilarna? Och titta! Det här är en bra plats för en biltvätt. Dags att börja jobba, gänget. Okej, det här behöver vi göra för att fullfölja vårt uppdrag. Steg 1. Bygga spåren. Steg 2. Bygga väggar för varje del av tvätten. Tvätt, sköljning och torkning. Steg 3. Placera ut takdelarna med tvättmekanismerna över varje sektion. Okej killar, nu bygger vi de här spåren. Plocka upp delarna. Så där ja. Glöm inte att småbilarna behöver en ramp för att komma upp på spåren. Jättebra lagarbete killar. Okej, nu ska vi resa väggarna. De där fyrkantiga panelerna ser ut att vara precis vad vi behöver. Ta de blå först. Okej, nu sätter vi upp de rosa väggarna. Nu är det dags för den orangea sektionen. Vi är nästan färdiga. Nu behöver vi bara sätta fast takpanelerna. Vi börjar med sektionen med sköljningen. Vi sätter den ovanpå väggpanelerna. Den där ser kanon ut. Nu sätter vi dit sektionen med borstarna. Så där ja. Och nu torkstationen för att få dem torra. Bra gjort gänget. Ni jobbade som ett lag och nu är biltvätten klar. Ta och prova de småbilarna. Mm-hmm.
Titta på dig! Du skiner verkligen! Försök nu att hålla er rena, småbilarna. Akta dig, Edgar. Det är en lepöd där, kära någon. Du har rätt, lille Francis. Edgar kanske också behöver en tvätt. Det har varit ett smutsigt uppdrag, men ni gjorde ett jättebra jobb idag, gänget. Man kan klara av vad som helst när man jobbar som ett lag. Hej då, mina vänner! Vi ses nästa gång. Hej killar! Vilken underbar dag! Hörrni killar, Frank är här. Det verkar som att han behöver er hjälp idag. Okej killar, vi behöver bygga ett vattentorn idag. Är ni klara? Då kör vi! Okej, få se. Vad ska vi börja med? Ja, du har rätt, Ed. Vi börjar med grunden. Vad gör du, Charlie? Ja, självklart. Vi behöver pelare som håller upp vattentanken. Okej, Edgar, Ethan, nu är det er tur. Fantastiskt killar! Nu behöver vi stärka upp strukturen. Jättebra lagarbete, killar. Och nu den viktigaste delen. Vattentanken. Det är bara du som kan lyfta upp den, Charlie. Ja, jag vet att den är tung, men du fixar det, Charlie. Charlie behöver lite hjälp, hörni. Jättebra jobbat. Vad är det, Ethan? Självklart. Vi behöver fylla på vatten i vattentanken. Vem kan hjälpa oss med det? Såklart. Vi ropar på tankbilen Tyson. Tyson! Tyson, vakna! Vi behöver din hjälp med att fylla på Franks vattentorn. Nu sätter vi fart. Titta killar, här är tankbilen Tyson. Tyson, kan du fylla på vatten i vattentanken mot oss?
Kanonbra, Tyson. Bra gjort. Vattentornet är helt klart nu. Tack så mycket allihopa. Vi ses senare. Bygggänget. Titta, det verkar som att småbilarna ska ut och leka. Åh, jösses, det ser ut som att grinden har frusit fast. Det verkar faktiskt som att hela lekplatsen frusit. Det är för farligt att leka där idag. Vänta ett ögonblick. Vi har ju bygggänget. De kanske kan hjälpa oss på något sätt. De är ledsna eftersom lekplatsen är för isig idag. Wow, det är en jättebra idé, Ethan. Skulle ni vilja ha en ny ishockeyrink att leka på? Tror ni att ni klarar av det, gänget? Det kommer att bli svårt. Ni måste jobba som ett lag. Härligt. Snabbt jobbat, killar. Nu ska vi bara sätta dit grinden. Sen är vi redo att åka och hämta is från sjön. Vi är nästan vid sjön nu. Wow, ta det försiktigt, killar. Det är halt här uppe. Det kommer inte bli lätt att ta sig till sjön. Om inte det där snöplogen Sam. Hej Sam, precis den vi behövde. Kan du göra en stig genom isen så att bygggänget kan ta sig till sjön? Tack för hjälpen, Sam. Nu ser vi till att hämta isen från sjön, gänget. Ta det försiktigt, Charlie. Vi vill ju inte ta sönder den. Ni gjorde det. Kanonbra lagarbete. Nu hoppas vi att isen passar i hålet. Den passar perfekt. Bara en sista grej att göra, så är hockeyrinken färdig. Den ska sitta dit rampen. Det verkar som att Ethan är på väg. Thank you.
Bra timing, gänget. Småbilarna är på väg. Ni ska vara stolta över er själva. Tack vare er kan småbilarna leka och ha roligt i kylan. Vill inte ni prova den nya hockeyrinken? Just det, ni har ju redan åkt skridskor idag på isen nära sjön tidigare. Ni kanske ska nöja er med att bara titta på småbilarna istället. Hej då allihopa! Vi ses nästa gång.